försöker vända oss till... Det där är en bra bild där de står så där. Ja. Till han och han. Eller fin. Rätta tron. Där ser du finnarna här. Ja. Och det är ju bara sådana här som vi sparar, vet du. Som driver i land och lägger, ja, och ja, lägger just på hög. Du brukar ha lite på bryggan när jag har sett någon gång. Vi tar någon bild också. Mm.